Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så hade jag tänkt att vlogga, klockan är 14.06 så jag startar den här videon rätt sent. Jag sitter i bilen här med chauffören Michael. Vi är på väg till KFC i alla fall och ska käka lite. Sen efter det så kommer Julian hem till mig, för vi ska nämligen åka på en sån här kryssning ikväll. Du ska inte med. Du vill inte mer. Nej, det vill inte mer alltså. Det är också lite blandade åsikter om det här, men jag tror fan att alltså jag tror typ att det kommer vara kul, så alltså, jag hoppas det. Vi ska åka på så här fan cruises kryssningen, så jag hoppas att det blir fett kul. Men innan den här videon börjar så får ni jättegärna gå in och lämna en like. Kan vi nå 2500 likes på den här videon så skulle uppskattas jättemycket, och då kommer jag fortsätta med så här. För nu vloggar jag varje dag. Jag vloggar varje dag 4 dagar i rad. Jag kanske inte lägger ut varje dag, men jag vloggar varje dag i alla fall. Så lämna en like ifall ni vill att jag ska fortsätta lägga ut så här ofta och vlogga ofta liksom. Så, men nu så ska jag inte prata så jättemycket mer, så vi kör igång med videon nu direkt. Ja, vi har precis kommit hem från KFC. Vi köpte lite mat här. Fett nice alltså. Jag tog bara typ 2 stycken små burgare. Nu hade vi inte spelat lite så här FIFA, och jag ska utklassa dig på FIFA. För bra chans. Det är så 2-2 i matcher, eller? Ja, inte en chans. Vi får se. Jag började spela FIFA fett mycket. Eller nej, det har jag inte alls. Jag spelat typ så här i 2 dagar nu. Men det är fett kul att spela FIFA. Så om någon vill köra FIFA mot mig, kommentera ditt PlayStation namn här nere. Så kanske jag lägger till. Ska vi köra någon FIFA-match alltså. Elliot. Varför är du så sur? Fick du nu stryka av Julian, eller? Han är ju inte alls här, han är glad. Han ska få kryssning idag. Ja, kryssning. Okej, jag har fått lite besök här av Mr. Million Dollar Smile. Hur mår du? Jag mår bra, bro. Hur mår du? Ja, det är bra för mig. Alltså, jag tänkte göra någon dagens outfit nu, för jag har inte gjort det idag. Jag har på mig den här som jag hade igår. Gucci tracktop. Fett nice. Mössa, H&M, byxor, Levi's 501. Och så åker jag i tofflor. Just det, jag måste ha med ett par skor. Du vet, jag höll på att gå utan skor. Seriöst? Ja. Den hade varit jobbig. Fan, vi får en taxi här. Typ 2 minuter. Jag höll på att gå utan skor. Alltså. Men nej, jag sitter med på skor. Typ så här Air Force One. Det är fan en dum idé för mig att komma hit med Air Force One. För jag vet inte vilka som är mina nu. Det är ju fan Phantom Fart. Ja, men du har större skor. Ja, alltså. Jättebra. Eller större fötter, ja. Nej, men vi väntar i alla fall på vår taxi den här om 1-2 minuter. Och sen ska vi bege oss till Värtahamnen och gå på Fan Cruises-båten. Nu är vi här alltså. Julian, är du taggad? Jag är fan taggad alltså. Du är det? Jag är lite småtaggad, men det var fett krångligt att komma förbi allt sånt här alltså. Det var så jävla mycket. Ja, men det var så jävla många kontroller och allting alltså. Det är fan hundra alltså. Okej, det var bättre om kömmen. Vi hade tydligen såhär prioriterade, eller vad fan nu heter, på bordsyn, så vi fick gå före, vilket är fett nice. Nu så ska vi till, vart ska vi nu? Nu ska vi till pianobaren. Pianobaren, ja, okej. 2 trappor. Kan man ta hissen? Ja, jajamän. Okej. Ska vi ta hissen eller? Ja, planing 7. Däck 7 ska vi till. Däck 7? Ja, det heter inte såhär våning då. Nej. Men det heter... däck, det heter fan inte våningen alltså. Nej, men det börjar bli lite småtaget. Det var brutalt mycket folk alltså. Det var personalen var fett trevlig. Ja, jättetrevligt. Det här var... nej, det är det fan inte. Det måste jag fan säga att det är ja, personal. De är jättetrevliga, men det är galet mycket folk alltså. Det är helt sjukt. Ja. Åh, fy fan. Okej, vi är utanför vår hytt nu. Jag tänkte göra så här en first impression. Vill filma Julian? Ja, det vilket. Okej, det kan få se här. First impression, alltså på riktigt. Det är först gången båda ser alltså. Ja. Vi har inte koll på bilderna heller, så det kan ju vara hur som. Åh jävlar, här har vi värsta hallen. Vardagsrum. Ja, det är nice. Jävlar vad äckligt det känns att vara på. Alltså, det känns såhär obehagligt. Det känns som att det vinglar typ. Men ja. Fan, här har vi vardagsrum. Fett nice. Sen har vi tv här. Kan kolla lite på tv. Vad mer har vi? Welcome and on board. Då har vi lite sånt. Lite godis, lite äpplen och päron. Här har vi vår säng som vi ska sova i. Utsikten, lite vatten. Ja, det är nice. Det är vart fan. Är kylen? Det är riktigt nice alltså. Det är riktigt nice där. Ska vi kolla om vi har någon nice i minikylen? Det här borde ju vara den. Ska vi stänga? Ooh! Bärs. Bärs och vatten, bror. Och sen lite sånt här. Kava tror jag, eller prosecco eller vad det nu är. Alltså overall tror jag vår hytt är, alltså vi har den bästa hytten på hela båten, vilket är jävligt nice.
shoutout till Pinecruises för att de fixar bästa hytten åt oss, vilket är, ja, det är riktigt nice. Vi tänkte så här. Alltså det är inte fel att sova i en liten hytt. Jag har gjort det förut någon gång när jag åkt på Kristing, men... Men det är bekvämlighet, det går inte att... Nej, alltså man föredrar ju heller sån här. Vi kan ju fan gå runt och vi kan typ så här ha ju värsta löppasset här inne. Nej, det kan vi inte. Om du tänker att en vanlig hytt, då är fyra stycken såhär bunkbeds eller vad fan. Ja. Dubbelsängar. Inte dubbelsängar. Nej, men fyra våningssängar. Exakt. Men nu så ska vi, vad heter det? Ej, vi har morgonrocka, bror. Undrar man får vara hållen då? Ej, jag svär, jag får sova på sängen innerst. Ja, visst. Tack, snabbt. Nu tror jag att du gick fel här, kompis. Ja, det gjorde jag fan med. Så ett nej är alltid nej oavsett när det sägs. Tack för det. Okej, vi har hämtat ut vårt förfestpaket nu. Vi fick lite så här sommarsby päron. Och jävla massa vatten. Ja, det är ändå nice. Ja, varannan vatten. Nej, men alltså grejen är, vi ska inte vara så fulla idag. Vi ska bara dricka lite. Men grejen, jag tror att det blir mycket roligare ifall man är lite så här påverkad. Men båtarna börjar åka nu. Fett kul. Vi sitter längst, alltså absolut längst fram på hela båten. Här är så här fram liksom. Vi måste gå upp högst upp sen också. Ja, men det måste vi. Sök ni på en sån här kristning. Jag tror det är roligare om man gör lite typ som alla andra livs svinpackade. Ja, så jag tror inte att det är så roligt ifall vi alltså folk åker hit för att dricka alkohol. Vi kommer ändå vara lite så här lugna liksom. Och jag beter sig i alla fall lite. Alkohol är ändå inte, alltså det är klart jag ska inte neka att jag dricker alkohol, men alltså, man det kan ha kul utan alkohol. Ja, det kan man ha. Men nu så ska vi chilla lite i vår hytt här. Sen så ska vi ge oss till någon restaurang, käka lite. Vad gör du? Hytt. Ja, hytt, slut. Nej, men sen så ska vi ge oss till restaurangen, käka lite. Det är om typ så här 40 min. Antingen drar vi runt lite och alltså kolla runt. 25 min. Men... Ja, 25, okej. Okay. Ska vi dra runt och kolla runt lite? Ja, men typ. Det låter fan bra. Vad är klockan i... Ja, 25 mitt, sen så... Men vi kommer gå runt lite på båten, vi ska... Alltså, jag älskar att gå runt och utforska saker. Ja, men jag... Det är klart, vi är här dygn. Jag faller inte sitta här inne och vara så här... Nej. Här sover vi liksom. Okej, vi satt oss på någon restaurang här. Happy Lobster heter det. Här har vi menyn. Potatis och purjolökssoppa, grillad kyckling med ratatouille eller vad fan nu heter, och kokt ris och kladdkaka med vispad grädde. Typ nice alltså. Jag är döhungrig. Jag är fan döhungrig på riktigt alltså. Nu väntar vi bara på vår mat och sen ska vi käka och sen efter det så ska vi väl, vad ska vi göra efter vi har käkat? Jag tror vi ska till rummet typ och sen ikväll ska vi på några fest. På någon fest. Vi har en invite. Invite på någon fest här va? Ja, något sånt var det. Lilla... Oh fan. Alkoholfri öl. Okej, vi har fått vår mat nu. Vad är det för någonting? Det är en potatis och purjolökssoppa. Oh fan. Med... Ja, var det gott eller? Ja. Ja. Det var nice. Det var fint. Jag hoppas att det är gott. Just det, jag måste ta min laktostablett innan där. Hur fan gör jag det här? Vi lär oss ta in det här. Jalla, de här jag brukar suga på det här. De smakar socker alltså. Gör de. First impression. Very good. Ja, det smakar som grädde typ. Man smakar potatis och purjolök tycker jag. Ja, där. Tack så mycket. Tack. Vad är det här för någonting? Kycklingen. Ja. Med timjansås och lite ratatouille och ris. Okay. Är du från Finland? Nej. Okej, vi har precis käkat middag och är tillbaka i vår hytt nu. Grejen, jag bytte outfit för jag pallade inte gå ut i den här Gucci tracktoppen. Men jag har på mig den här Off-White Midnight Studios hoodie från Plug Me Please. Fett nice. Rätt enkel outfit som, alltså, skitenkel outfit. Jag älskar bara enkla outfits. Men jag har samma kläder på mig också, förutom hoodien. Men nu är klockan 21. Vi tänkte typ chilla lite här. Sen så ska vi ner till de här barerna som finns. Vi har gått runt hela båten, alltså på riktigt. Vi har gått runt exakt hela båten. Det fanns ju ingenting att göra på den här båten, men förutom att typ chilla i barerna. Ja,
Nu är det dagen efter. Jag mår fan fett bra för jag gick och la mig rätt tidigt. Du mår mindre bra. 2,5 timmar typ. Har du sovit i 2,5 timmar? Ja. Fy fan. Nej, men jag mår rätt bra. Jag vet inte, frukosten tror jag stänger 10. Klockan är 10 nu. Eller vad är klockan? Klockan är 20:10. Så vi tänkte gå dit och kolla ifall, alltså, ifall det går att käka. Vi är lite sega. Jag har dagens outfit, en jävla morgonrock. Jag pallar fan inte klä på mig. Du pallar inte heller klä på dig alltså. Sen tofflor, som vanligt. Men vi tänkte kolla ifall frukosten är öppen. Annars får vi väl dra och käka. Alltså vi käkar i någon restaurang eller så. Men vi är fet hungriga. Alltså det är helt sjukt. Jag måste ha mat. Annars kommer jag må skit. Jag tror alla här sover. Alltså, jag kollar här. Det här är fan sjukt. Det känns fett obehagligt att gå på den. Speciellt i de här kläderna. Jag går ju för fan. Jag är helt naken i den här. Eller jag har kalsonger på mig. Okej, bror, det ser ut som värsta lallarna på riktigt. Jag går inte i de här kläderna. Visst, alla går så här ändå i vanliga kläder. Och så kommer vi där. Alla bara, ska ni på spa eller? Har ni varit på spa? Är ni på lyxten? Nej. Det är fan bra här. Det är vi fan inte. Frågor. Vi ska på spa. Ja. Nej, fy fan. Vi ska kolla om de har någon mat nu. Okej, vi skulle dra och käka, men vakterna såg till oss att vi inte fick gå så här. Varför får man inte gå in i den här outfiten? Alltså, det är väl inte. Det är väl bara som att gå med en, alltså. Den är ju stängd, den är ju fan dubbelknuten liksom. Fett konstigt. Grejen är, allt på den här båten var nice förutom vakterna, tycker jag. Alltså personligen, Fancruises gänget var jättesköna. Alltså, de är fan shoutout till dem. Men vakterna på den här båten, jag vill inte prata så jättehögt, de kanske hörde. Men, för de är lite överallt, alltså de går runt på hela båten. De har varit jävligt osköna alltså. Alltså det är ju fan värre än ordningsvakter typ. Ja men typ, jag vet inte, det är typ onödigt hård tycker jag. Ja alltså det är ju för hårda. De slängde fan ut mig för jag stod på en stol. Det är jättekonstigt, alltså i Stockholm står jag fan på stolar hela tiden. Nej men alltså, det är fan sjukt. Och personalen, alltså jättetrevliga verkligen. Alltså de har hjälpt oss så jävla mycket med allting vi har frågat. Så har de alltid liksom var jättetrevliga och hjälpsamma, vilket är fett nice. Ja, nu sitter jag här och käkar lite frukost. Jag käkar en kyckling och majonnäsmacka typ. Och du dricker en kaffe. Jag dricker kaffe också, fett nice. Vi hade tydligen inte buffé, vi missade vår frukost. Du var där. Jag visste inte ens vi hade det då. Att vi hade frukost? Ja. Nej, vi hade frukost, men den stängde typ såhär en halvtimme efter att vi kom. Så vi kunde inte vara in och käka den. Och det är lite synd alltså. Mm. Fan, det är fett synd. Jag är skithungrig. Det är därför jag köpte den här mackan alltså. Hur har vi han? Hur mår du? Mår så jävla bra. Nej, det är inte. Nej, jag vet inte. Det flög väl ut lite igår. Nej, fy fan. Hur mår du? Det är inte bra. Alltså, jag mår ändå bra alltså. Men jag sov så jävla dåligt. Jag är bara hungrig och ångest. Jag minns ingenting från igår. Alltså, jag minns ingenting. Jag hade fan fett. Ja, den är sjuk ändå alltså. Den är inte rolig. Jag vet inte. Han tog hand om mig så. Tack så mycket. Behövde ta hand om mig själv också. Okej, vi gick högst upp på båten. Fan, jag är lite hydrad, men det här är typ nice. Det är värsta utsikten när man ser typ såhär allting, helt sjukt. Vi är ändå på studentkryssning så... Fan, nu kommer du stryka mig. Det är den som dricker, den här ska stå vid dig. Nej! Det är de här som dricker. Jag kör kaffe. Fan, ni är lite lika ändå. Ni är lite lika. Det är han så. Va? Det är han så. Jag vet inte vad som är. Aj, jag vågar han inte. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i 100 år. Ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva ut i 100 år. Tack. Så det är jättesjukt hur de beter sig mot ungdomar på båten. Men ni ser ingenting.
Jag vet inte vad jag ska säga till den här, jag vet inte vad situationen är med era nu. Är det här samma sak? Nej, det här pågått alltså, hela tiden. Det här, jag vet inte ens hur, det här blir jättelångt. Det är en bibel alltså. De har dragit ut min näspiercing, de drog ut min näspiercing igår för att de fucking började ta tag i mig för att jag inte hade på mina klackskor. Det här är maktmissbruk. En fråga, min kompis är borta, om det går att ropa på honom. Nej, det går det tyvärr inte. Inte? Men hör du? Ni kommer inte göra. Okej, vi är i vår hit nu och grejen är, de på fancruises ville att vi skulle, alltså jag skulle åka en natt till. Jag funderar fan på att göra det, ingen av er är på alltså. Nej. Så i sådana fall får Mikael ta sig till den här hamnen, Värta hamnen tror jag det heter, och åka med mig. Fan, jag är typ taggad. Alltså det här var kul. Det var fett kul. Jag är fett hypad, det är det som är grejen, det är bara så här. Och sen jag tror att det kommer vara fett chill ikväll. Ja, jag sov fan fett många timmar, det är därför. Jag sov i 2 timmar. Lägg dig och sov nu då. Det är såhär jävligt som ska åka också. Så min Alborg kanske kommer från den här. Nej, man vet aldrig. Nej, jag tror fan inte att hon ska åka. Hon åkte ju förra året. Det var hon som fick mig och, vad heter det, vill jag åka på det här. Shout out. Utan hennes vlogg hade jag aldrig åkt. Alltså, det såg fett kul ut på hennes vlogg. Okej, nu sitter vi i taxin på väg hem från kryssningen. Och alltså, jag är jättetrött. Hur mår du? Jag mår inte skit, men jag är också jättesynk. Ja, alltså grejen är, det har varit fett kul och så, men det blir lite sunkigt att vara på en kryssning i 2 nätter i rad. Alltså, fattar du vad jag menar? Eller inte sunkigt, men alltså det blir lite såhär, det är lite speciellt. Kanske inte det absolut vanligaste man brukar göra, men jag är på väg hem nu. Kryssningen i sig har varit skitroligt, alltså. Ja, det var ganska roligt. Det var jätteroligt, det är såhär, det är en helt ny upplevelse liksom. Alltså man får se. Alla, jävla. Jag åkte ju på Stockholm och åkte på Gävles. Så, ja. Skulle du kunna rekommendera något till att göra? Rekommendera något till att göra? Åka på den här kryssningen. Så, de som gillar att dricka mycket alkohol. Ja, alltså, det är typ alkohol. Det är typ det enda man gör, man dricker. Det är inte så här. Maten var absolut inte god. Det var den inte. Jag tyckte du det? Jag tyckte inte om maten på kryssningen i alla fall, men alltså det var en upplevelse, det var kul alltså. Nu har jag gjort det kan man checka av. Alltså, maten var inte dålig alltså. Den var inte dålig. Det beror på vad man tog. Ja. Vad tog du liksom, små kycklingar? Ja, det var inte så gott. Men jag är i alla fall på väg hem nu och... Jag gick på alla kycklingar. Vadå tänk på alla kycklingar? Man hade tänkt på kycklingarna själv alltså. Tänker du på kycklingarna? Tänker du på kycklingarna? Frågar du på dig? Ja. Vilka kycklingar? Jag har ingen aning alltså. Okej, jag hade i alla fall tänkt avsluta den här videon nu. Eftersom att jag kommer inte göra något mer idag. Jag måste hem och redigera den här och grejer. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Ifall ni gjorde det får ni inte glömma att lämna en like. Prenumerera jättegärna på mig. Kommentera någonting. Så får ni ha det så jävla bra så länge. Så ses vi nästa.